siyalar. Now here we go ahead harvest. Pause, we gotta harvest. Vi bara våldtog det. Vad fan är du shit, va? Skjolde. Jag reflekterade i den jävla grejen där mest. Hon reflekterade så går det direkt tillbaka på dig. Ja, jag är klart fan med boomer. Det är fan med bra gjort. Mm-hmm. Kanske du skulle spåna på andra sidan igen. Oj! Nej! Vad fan var det för då? Jävla nabb. Så går nu, jag passar käften med. Oj. Där sa du oj. Men ja, men sen du kom allt så det är fett rart. Okej. What the f- asshole. Jag är glad inte märkt att du stod där. Bara se vad du. Fan, jag tror att du så slått mig. Fan, de där raketten där med syf. Okej, okay, vänta lite, vänta lite. Jag ställer mig upp här, så går du och tar ball. Du så spränger upp på den, ser du ut till. Flytt ballen du. Ja, kan du stå upp och ta den. Hej, min blev större för en gångs skull. Jag vet inte säkert ut. Vad fan är vitsen att göra dig ett hjörne? Jag hade lust att pröva. Vi måste säkert spränga samtidigt. Vänt, pröva att lyfta honom på skjoldet så går det. Lägg en mine där. What the f- Lägg en mine där! Ja, ja, ja. Hver gång du gör det där så säger du inte något och så spränger sig. Jag sa ju det, lägg en mine där. Ja, ja. Ja, kom igen. Lägg en mine där. Samma plats? Ja! Fan är vitsen med det? Och så spränger vi på tre. En, två, tre. Fan. Nej. Han gick ju bakover. Han var allt för nära tror jag. Ja, möjligen. Okej, okay, på tre. En, två, tre. Holy shit! Nej! Nej, nej, nej! Kanske så... tre är för mycket. Nej, nej, kanske två stycken är för mycket. Men det såg ju ut som det skulle landa uppå där och så flög den bara rätt tillbaka. Åh, check här! Det här ja, är stort. Jag vet, men vi vill ha ballen på pedestalen där. Kanske då? Då får vi en bonusting. En gyllen dildo vi kan kasta på dig. Visst är det du vill ha så är det säkert det du får. Vad ska jag göra? Kan spela ge mig det jag vill ha? Nej, vad tror du? Jag vill ha vinnerlotteri, ja. Nej, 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 fan oj. Jag har aldrig fungerat där. Där ish. Där ish. Och, åh, oj! Vänta, åh, plant, plant! Fan oj! Det går inte. Det blir ju att träffa väggen, ja. Lite närmare bas. Kom igen! Hvis vi prøver... Nej, det går inte. Oj. Kuk. Ja, kom igen, upp med dig! Du vet, ju närmare ballen du plantar han, ju mer uppover flyger. Lägg en bomba här. Här. Inte spränga med en gång, spränga en viss ballen detonerar därifrån. Ja, ah, fan. Fan, det var en bom. Det
Vent litt. Jeg så var flyttet den bitte litt, grann. Og så planter jeg bomben der. Det var kanskje litt lurt. Vel, det er en idé. Nei! Slutt å fuck opp! Fuck opp hva du prater om, jeg flytter bare på han. Shit. Men vent, det der med plantinga under, det var kanskje litt lurt. Ja, og det skulle da. Legg en bombe der du tror den bør ligge. Der? Ok, jeg tror det er litt skjevt. Min tur, jeg vil ha en bombe. Der. Der vil jeg ha en bombe, så ser jeg. Det er jo skjevt som en hundkuk. Ok. Au. Du er det nesten da. Bare nesten dessverre. Nei. Jo! Det var nært. Ikke nært nok. Prøv å plante rett under da. Kom igjen! Dritig. Stikk over deg. Hæ? Nei. Hæ? Det skal jo gå. Ok. Good. Jævla spy da, helvete. Gå dø. Gå dø. Fitte trynet. Jeg skal ta imot han. Ja. Tipper jeg kommer til å fuck opp alt. Oterkuk. Oterkuk, fuck. Der, spreng han! Ja, for sent. Hore satan, jeg gir jo fuck det her. Jeg skal prøve en siste gang. Satan i helvete. Vent! Nei, shit. Oi! Får jeg noe ut av det? Ja, vi fikk helse. Paks var ikke det. Det minner meg om gilden i World of Warcraft det var i. Hva da? Hver gang vi var på det siste minuttet av Raid-kvelden, sier Raid-lederen, ok, en siste gang, så er det nok. Og hver jævla gang, på den aller siste gangen, så fullførte vi det. Da klarte vi å ta den siste bossen. Sånn var det hver jævla gang. Så ser jeg, ok. Vi må ha en ball inn her. Skjønte du? Kom her! Så ser jeg. Nei, vent litt. Du må... Hvordan var det vi gjorde? Ha det. Hvordan? Så ser jeg. Helvete, slapp du for. Sånn. Åja, jeg kan faktisk klappe på det, ja. Ok, og... Så? Jeg er litt usikker, faktisk. Kan du kaste speed i den her? Herifra? Nei, du var ned igjen. Det kan jeg gjøre på egen hånd. Sånn, og... Hva med det? Så går du opp der. Ok. Pass det litt. Jeg må prøve å treffe den ting jeg hatt på der. Sånn, ikke hopp det! Og så går du på den. Hopp. Prøv å hopp. Og så hopper du over til ballen. Hæ? Er du helt mongis? Nei. Hopp over til ballen. Ok, det gikk faktisk. Ja, jeg vet. Jeg tror vi får besøk. Ja, jeg hørte noe lyder. Hvor ble det ballen? Der er ballen. Der bak, ja. Men jeg ser ikke hvor besøket jeg blir da. Jeg tror ikke heller. Åh, fuck. Ja, der kom
Jep. Vi får boosta mat. Okej. Okay. Vad gjorde du det för? Jag tryckte på väldigt fel knapp. Ja. Jag skulle trycka på alt. Och så tryckte jag på Windows-knappen. Tulling. Det var inte så lurt. Tar du den andra ballen? Ja. Hur vi ska med dig? Ned. Bort här tror jag. Så... Det var ju lite efter den trappan. Du kan inte gå i laget. Oh shit, vänt. Hvis han er her, tror jeg. Skulle ta ham med han og si rakett. Ja. Nei, det var der vi kom fra. Nå må jeg opp her. Så, klarer vi å hoppe der? Ja. Ja. Null stress. Prøv å ikke gjøre det jeg gjorde. Au! Jeg blir jo spearfucked. Ja. Ok, ikke gjør det. Nei, gå vekk derfra! Ikke gå oppå der. Ikke gå oppå der. Kaste speed. Se der, ja. Vi kan hvis vi vil. Det kan være balla her oppe. Ja, det er balla her oppe. Da ser jeg. Jeg vet ikke hva den gjør. Du må tilbake, ja. Jeg vet i hvert fall ikke hva den gjør. Jeg må tilbake. Hvor i helvete skal jeg? Vent. Ta et dytt bak. Hva skjer hvis jeg flytter den? Da kommer det opp en pil, en sånn pig der. Da. Dytt den i midten. Dytt den i midten der. Stopp. Og så stiller jeg meg oppe der. Ja. Så tar du den. Ja, ja. Nei. Vi skal hente, vi må ha den tingen der. Stille opp på den igjen. Så drar vi disse. Så det er jeg som må springe inn dit? Ja. Spring! Men hva denne er for da? Den skal jeg bruke. Stille opp på knappen igjen. Så skal jeg gjøre sånn. Hva faen? Sånn at du kan komme over. Ja, men det kunne du... Ja, glem det. Ja, ok. Jeg har glemt det. Oi. Sånn. Ikke dø her. Er vi alle nå? Det vet jeg ikke. Jeg håper det. Det er fortsatt en vei vi ikke har gått, tror jeg. Opp her. Det er en hodeskalle. Tipper de dette ned. Ikke mer enn det. Oi! Å fy faen at jeg har overlevd. Fy faen at jeg har overlevd. Så du hva som skjedde? Ja! Jeg fulgte med. Helvetes hore drit. Har du ikke tatt sånn tur hvor du kan deaktivere knappen? Den knappen? Windows-knappen? Ikke så vidt jeg vet. Hvilken tastatur har du? La meg se. Du blir ikke like det du hører. Razer? Jep. Nei, det er uakseptabelt. La meg ha raketten hans. Oi, dæven. Den har jeg glemt. Det er jo faen en hel jævla bunch av de. Han skulle gjort det her en og en. Så ned. Ja, slapp av. Heng slapp av.
Ja, det var ju ballarna där, så det var spratt så jävligt. Och så den vägen. Så. Kom igen. Här är jag. Ja, där. Klart det fan mig. Nu kommer jag gå ner. Kan jag hoppa ner här? Nej. Det är på att vi kan ha kamera till då. Är färdig. Ja, så la mig hoppa ner där då. Ja, okej. Okay. Nej. Ja. Bra. Nej. Jag tar en stor jävel du. Jag glömmer det varje jävla gång. Att han exploderar. Ja. Att han kommer sånt så det där. Kom igen på plats. Nej. Kom igen på plats. What the fuck? Rasshåll, jag måste ju sätta in ball. Jag har inte fått gjort en dritt med den, vad i helvete den gör? Kan den bli borta? The fuck är poängen? Det var kanske bara att du stod upp på han istället för att lägga ballen där. Herregud, toppe i spel. Ja. Väldigt toppe. Den svärre jävla stein har lika mycket vakt som jag. Escape the temple. Okej, okay. Jag tycker vi måste springa här. Detta ser inte bra ut. Mhm. Åh, oh, shit. Fuck this. Billy's dead. Oj, oj, oj. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Du leder. Uh-oh. Jag tror vi kanske ska ta lite mer ro här. Au. Oh, shit. Sök på space! Wow, what the... Oh, shit! Fuck! Nej, nej, hoppa ut på ben! Du är fucked! Nej då! Jag gör det jävligt bra, jag. Ser du inte det? Det! Ja, jag ser det. Tyst upp på dig. What the f... Ser du? Nu problem. Åh, herregud.